Hej och välkomna till denna film som ska försöka förklara grunden för de stökometriska begreppen massa, substansmängd och molmassa samt förhållandet dem emellan. Men innan vi börjar prata om begreppen så tycker vi ska ta en liten tillbakablick ända tillbaka till 1700-talet. För det var på 1700-talet som vågen ledde till det stora naturvetenskapliga genombrottet. Eller var en av faktorerna. Och det var ju nu så att istället för att bara titta och observera så kunde man också väga ämnen. Och på det sättet även matematiskt kunna räkna inom kemin på olika sätt. Att räkna atom och molekyler kanske är teoretiskt möjligt, men det är lite svårare faktiskt att göra det praktiskt. Men vågen var ju vägen dit i alla fall. Det är ju problematiskt att atomer eller molekyler har en liten vikt eller massa. Och ett sätt att bemästra detta problem är att använda den universella massenheten U. Och ett U är detsamma som 1,660 och så vidare här. Det är ett stort tal. Det är många decimaler. Gånger 10 upphöjt i minus 27 kilogram. Och det här hade blivit många decimaler, många siffror. Så ett sätt är att säga då att ett i är det här. Och var kommer det här från då? Jo, det betyder att det är en tolftedel av K12. Så definitionen för den universella massenheten är att ett i motsvarar en tolftedel av massan för K12. Alltså ett i är detsamma som massan för K12 delat med 12. Vilket i sin tur betyder att den här kolisotopen K12 har en exakt massa på 12 i. Sådär. Det var en liten inledning. När vi tittar på stökiometrin så tittar man också på de stökiometriska sambanden. Och precis som jag sa innan så är det tre begrepp som är centrala. Det är massa, det är substansmängd och det är molmassa. I den här tabellen har jag också skrivit upp beteckningen för dem och vilken enhet de har. Det här är väldigt viktigt att ni tittar närmare på. Det är en viktig bild. Så när ni håller på att studera lite om stökiometriska samband så är det här en viktig grej att ta hänsyn till. Jag tänkte att jag skulle ta de här en och en massa, substansmängd och molmassa och förklara vad de innebär och de är för någonting och hur de här sen sätter samband till varandra. Vi kan börja med massa. Massan är vikten i gram. Massa brukar man beteckna som lilla m. Betecknas m. Så när man skriver m är lika med för ett ämne så betyder att massan för det här är lika med. Och enheten är gram. Där brukar man också skriva bara g efter, då betyder det att det är gram också. Man skriver kanske inte alltid ut hela gramnamnet så. Och massan för ett ämne, alltså det är det väger. Så om vi väger ett ämne och vi väger upp det till 12 gram så är det ju massan för det här, eller vikten då. Andra begreppet är substansmängd. Massan är kanske man kan relatera till sin vardag. Man vet ju att saker och ting väger. Du själv kanske har ställt dig på vågen och vet att du har en viss massa. Substansmängd däremot är lite annorlunda. För det anger antalet atomer och molekyler som finns i vårt ämne. Alltså man tittar på hur många de är i antal. Man räknar dem antalet. Och eftersom att atommolekylerna är små så är det ju också så att de blir fruktansvärt många är bara om man tar lite av ett ämne, till exempel en tesked. Och ett sätt att också göra det här lite lätthanterligt är att man använder enheten mol. Substansmängd betecknas med n, lilla n. Så man skriver att n för ett ämne är lika med, så betyder att så här många har vi det här i mol. Och alltså enhet mol. Ett mol, har man bestämt, är samma sak som 6,022 ungefär, gånger 10 upphöjt till 23 stycken atomer eller molekyler, beroende på vilket ämne man har. Man kan också säga antalet partiklar. Denna siffra, den här, är en konstant, så den här gäller för alla.
Och detta, den här siffran kallas också för Avogadros konstant och alltså anger antalet partiklar det finns i ett mol av ett ämne. Till exempel om vi har ett mol koldioxid, då betyder det egentligen att vi har 6,022 gånger 10 upphöjt till 23 stycken koldioxidmolekyler. Alltså observera att substansmängden anger antalet, alltså hur många vi har, om vi skulle plocka dem en och en, så skulle vi lagt i ett mol koldioxid i en bägare eller sånt där, eller i en försluten, om det är en gas, så skulle vi kunna plocka ut 6,022 gånger 10 till 23 stycken gånger, alltså plocka ut så med en pincett om man tänker att man tar det. Fast de är så små så det är svårt att göra det, men tittar man på dem så ska det vara så här många då. Nästa begrepp är molmassa. Molmassa för ett ämne är massan för ett mol. Så det är alltså en hopsättning av de två föregående begreppen jag har diskuterat med er. Och eftersom olika grundämnen är olika stora så väger de också olika. Grundämnets atommassa är molmassan, säger man. Och enheten sätts till gram per mol. Man betecknar molmassa med stora M. Vi har enhet gram per mol. Och man kan då använda periodiska systemet, det brukar jag rekommendera att ni gör, för att leta ut vilken molmassa speciellt ämne har. För det här är alltså redan fast, det är alltså förhållandet mellan hur mycket den väger till hur många de är. Och det är molmassan. Så att jag tänkte fram periodiska systemet här. Jag tänkte vi kunde ta som exempel kol. Som har beteckningen C. Och vilken molmassa den har. Alltså hur mycket väger den för ett mol. Och det är olika beroende på hur stora de är såklart. Men här har vi periodiska systemet. Och kol har vi här. Och jag vet inte om ni ser det här. Men här står 12,0 här under. Och det är alltså molmassa man kan leta ut i periodiska systemet. Där, 12,0 på kol där. Där. Alltså... Kols, eller beteckningen C här, kemiska beteckningen C, har molmassan 12 gram per mol. Syre, som har beteckningen O, har molmassan. Ja, vad har det för molmassa? Vi går tillbaka till vårt periodiska system. Och då har vi syre där. Och här under står det 16,0. Så det är molmassan för syre. Så jag skriver bara 16 gram per mol. Vi kan ta väte. Som har beteckningen H. Och vilken molmassa har den? Jo, då går man tillbaka till periodiska systemet. Sen bort här borta någonstans. Där. Där har vi väte. 1,01 gram per mol. Detta är de vanliga grundämnena, men det är också så att vi ibland tittar på kemiska föreningar. Vi kan ta koldioxid som exempel. Koldioxid som har kemiska beteckningen CO2. Då ser vi här att den har ett kol och två syren. Så om vi tittar på molmassan så är det för kol så har vi 12 plus 2 stycken syre, alltså 16 gånger 2. Och slår ni det här på räkna så ska ni få 44 gram per mol. På det här sättet tar vi vatten. Vatten har kemiska beteckningen H2O. Om vi nu tittar på molmassan för vatten så är det alltså 2 stycken väten och ett syre. 1,01 gånger 2 plus 16. Och då får vi 18,02. Jag rekommenderar också starkt att ni jobbar, att ni alltid skriver ut enheterna eftersom det här är väldigt viktigt. Så var noga med enheterna. Det var molmassa. Då har jag gått igenom tre olika begreppen var för sig.
Som jag nämnde innan så står de här i samband med varandra. Den vi ska ha, sådär. Och det gör de genom den här lilla formeln. Det här stora m:et var ju det som var molmassan. Molmassan har enheten gram per mol. Det vi har här uppe, lilla m, är massan. Och den har enheten gram, som betecknas med ett litet g där. Och sen har vi n, som är substansmängden. Som då är enheten mol. Här ser vi sambandet att molmassan är kvoten mellan massan och substansmängden. Och det kan man ju nästan se på den här enheten med gram per mol, gram delat med mol. Så är man osäker så är det här lättast att skriva. Gram per mol på det här sättet. Vill man så kan man också kasta ut den här formeln. För det är, kanske någon gång vill man veta på molmassan om man har de här två. Då använder man denna formeln. Är det så att man vill få ut substansmängden, om det är det man ska räkna ut, ja då får man kasta om den här formeln. Och det är samma sak, det är bara att flippa de här två. Så då tar vi n är lika med lilla m genom stora m. Är det så att man vill ut massan så vet man att massan är ju samma sak som multiplikation mellan de här två, produkten de här två. Så massan är n gånger stora m på det här sättet. Jag tänkte nu ta upp några exempel på hur man kan räkna med det här sambandet. Vi börjar med hur stor massa har 0,2 mol av magnesium? Jo, då gör man så här. Man skriver alltid upp det man först vet. Vi vet massan för magnesium. Då skriver man massan lilla m, magnesium inom parentes för att visa att det är det ämnet som gäller. Och det vet vi. Nej, vi vet substansmängden. Förlåt. En substansmängd för magnesium är det vet vi. Vi vet att vi har 0,2 mol. Och då är det, vi ska ta reda på massan i slutet. Så vi vet att vi har 0,2. Då skriver vi 0,2 här, mol. Det vet att vi har. Det vi också vet indirekt är faktiskt molmassan. För det kan vi ta reda på med hjälp av periodiska systemet. Så då tittar vi här. Och då har vi magnesium där. Och då ser jag att den har 24,3 där under, står det. Under magnesium. 24,3 gram per mol. Det vi ska räkna ut nu är massan. Och massan vet vi genom de här sambanden vi hade innan. Som är här. Att massan är samma sak som substansmängden gånger molmassan. Så n gånger stora n. Alltså vet vi att massan är 0,2 gånger 24,3. Slår ni det här på er räknare så kommer ni få 4,86 gram. Och här svarar vi med en decimal för att det är en decimal utgiften. Så det blir alltså 4,9 gram. Det var ett exempel. Nästa exempel kan vara substansmängden av, då vet vi massan, vi vet att vi har 2,3 gram. Men vi vill veta hur många vi har, alltså substansmängden. Vi börjar med att skriva upp det vi vet att vi har substansmängden, eller massan. Där. Och vi vet att det är av natrium. Och i det här fallet så vet att vi har 2,30 gram. Molmassan vet vi indirekt genom att titta på periodiska systemet, så det gör man. Då letar man upp natrium i det här fallet. Där har vi natrium. 23,0 står det här under. Då vet jag att molmassa för natrium är 23,0 gram per mol. Det vi ska räkna ut nu är substansmängden n. Och då tittar vi på de här sambanden igen. N, substansmängden är massan genom molmassan. Massan genom molmassan. Alltså, substansmängden är 2,30 delat med 23,0. Slår ni detta på er räknare så bör ni få 0,1.
är det 0,10. Skriver vi här, för vi ska ha två decimaler där, och då har vi här med, och då är det mol. Alltså, vi har 0,10 mol natrium i 2,3 gram. Jag tänkte ta ett sista räkneexempel. Och då ska vi titta på hur många vattenmolekyler finns i ett glas vatten. För det är så här att stökiometri inom de här stökiometriska sambanden är väldigt bra på att man kan räkna ut väldigt mycket roliga saker. Jag tänkte skulle visa att hur man kan räkna ut hur många vattenmolekyler kan finnas i ett glas vatten. Man kan också räkna ut hur många sockermolekyler finns i en sockerbit och så vidare och så vidare. Genom att veta de här sambanden mellan massa och substansmängd och jonmassa. För att ta reda på det här så vet vi ju inte kanske direkt här. Vi vet att vatten är 2 deciliter. Det man kan tänka på här är att vi vet att 1 liter väger ungefär 1 kilogram. Så köper ni 1 liter mjölk så bör den väga ungefär 1 kilo. Det vill säga 1000 gram. Det betyder att 2 deciliter är ju samma sak som 0,2 liter. Det betyder att den väger 200 gram. Alltså massan för vatten i det här fallet är 200 gram. Molmassan vet vi indirekt genom periodiska systemet. Och vi vet att vi har 2 väten och 1 syre. Vätet hade 1,01 gram per mol och vi har 2 stycken plus syret som hade 16. Så där får vi 18,02 gram per mol. Substansmängden kan vi räkna ut. Och substansmängden är ju massan genom molmassan. Då tar vi massan 200 delat med 18,02. Slår ni det här på er räkna så kommer ni få cirka 11,098 och så vidare mol. Då vet jag så många mol är det, men hur många är det om man ska titta på antalet? För det här är ju ett storhet för antal, men det kan vara svårt att relatera till det. Jo, då vet man ju att ett mol är samma sak som 6,022 gånger 10 upp till 23 stycken molekyler. Det var ju här Avogadros konstant. Det betyder att för att reda på hur många vattenmolekyler det är så tar man 11,098 och så vidare, ni fick för att räkna, gånger 6,022 gånger 10 upp till 23. Och då får ni det här till cirka 6,68 gånger 10 upp till 24 molekyler. Vill ni ta upp den här potensen här så ska ni alltså flytta det här decimaltecknet 24 steg åt detta hållet. Så får ni rätt svar. Sådär. Detta var om stökiometrins grundbegrepp. Massa, molmassa och substansmängd och förhållandet mellan dem. Tack för att ni tittade.